All I want. Nu är det min tur att klappa. Okej, nu kör jag då. Jag får jo, vi guessar vi klappar. Men... Vad sa du? Krä! Vad sa du? Järn? Kräsna jäver, så här. Nej, men jag syndes väl inte? Jo! Syns jag? Syns jag? Hur känns det? Ja, men det känns ganska bra faktiskt. Hur känns det? Alltså om jag hade varit Cleo, då hade jag bara håll käften, låt mig vara ute i mitt hus. Du var inte ens bjuden, alltså jag orkar inte. Det här är inte bloopers, det här är bara jag känner. Alltså. Oj. Herregud. Hjälp mig! Hjälp mig! Aj, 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 jag måste upp. Gjorde det ont? Ja. Men det är okej, okay. Man får ont, du får gråta. Vad gjorde du för? Filmar du det där? Jag hade ju fångat på dig. Inte bra! Vad fan? Jag saknar dig mer. Nu går det rakt in i kameran. Ska jag göra så? Nej. Yes! Det är hallon! Vad ska jag köra nu då? Ajo! Det var jättelänge sedan jag gjort det här, vänta. Ja, ska jag säga som att jag blockar dem helt, precis som i alla andra avsnitt. Ja. Okej. 1, 2, 3.